it hard on my own. Why am I not like her? Klockan är 15.06 och det är 5 dagar kvar till vårdagjämningen, och som ni har sett så har jag varit en liten svänga upp till Stockholm. Jag tyckte det var dags att kolla in lite hur det ser ut för Slussen. Nu hade jag väl tänkt att dröja mig kvar där lite längre än vad jag gjorde faktiskt, men det var inte så kul vi hade där uppe och regnet började tillta mer och mer. Det går väl an när det duggregnar lite grann sådär. Men jag hade nog tänkt att knalla runt kanske lite mer än vad jag gjorde. Men det var i varje fall 2 fikastopp. Sen en anledning till att det inte gick så mycket, det är att i lördag så hade jag ont i knät, höger knä som fan när jag vaknade. Så den här jävla mördarbacken har fått vila den här veckan. Jag misstänker dessutom att det är mördarbackens fel att jag har ont i knät. Så jag vet inte, jag kanske ska ge fan jag går den där svängen. Jadan efter, det finns andra runder jag kan gå som det är lite backigt och det. Och det innebär att jag inte varit ute och promenerat så mycket i Nyköping heller här den här veckan. Det har mest blivit kortare promenaden. Inte mycket mer än nödvändigt. Men det kändes ändå bra att trampa Stockholms gator. Det var till och med kul att åka tricken. Även om jag bara åkte från centralen upp till Slussen. Det blir fler svängar dit upp här. Jag ska nog ta fan med att åka ner till Norrköping någon gång också, tittar jag. Ingen minn om att jag var i Norrköping någon gång, tror jag. Och det är väl en liten kortare tågresa, tror jag. Jag gillar Stockholm. Tyvärr har jag väl inte råd att flytta till Stockholm, annars skulle jag fan göra det. Men på vägen dit så var det väl inte så mycket vilt heller tyvärr. Såg väl några kråkfåglar och några duvor och en fälthare, ett rådjur, en gråheger, svanar på väldigt hög höjd. Nu såg jag inte om det var sång eller knölsvan. En ormvrak som satt i träd och spanade och... Absolut roligaste opsen, det var faktiskt en adult havsörn. Den blev nog uppskrämd av tåget, för när jag fick syn på honom var det precis när han lättade från marken då. Han satt ner, eller hon satt vid en större vattenpöl. Sen vet jag inte om den hade något byte där, det såg jag inte. Men kunde ha varit nere för att dricka vatten också. Men helt kritvita stjärtfjädrar. Och väldigt nära tåget, alltså mindre än 50 meter från tåget. Så att man såg verkligen hur stor den är. Det ser ut som en jävla fläck på linsen där.
Men det var faktiskt kul att se. Det är alltid kul att se dem på sådär nära håll från dem igen. Och jävla maffiafåglar. Stora som fan är de. Men som sagt, det blev väl inte så väldigt mycket vloggande. Jag koncentrerade mig mer på filmer upp i stan då, och Slussen bland annat och lite annat som ni har sett. Så jag ska väl ta och sätta mig och redigera det här per omgående, tror jag. Nu känns det som det är lite överexponerat i bakgrunden när det följer sig redigeringen. Men jag säger tack och adjö för den här gången, så får ni ha det bra till nästa gång. Och fram till dess får ni ha det. Adjö!